Ja, då står vi här med Mattias Svensson, redaktör för det borgerliga samtidsmagasinet Neo och författare till miljöpolitik för Moderater, bland annat. Hur ser du på läget, Mattias? Är köttkonsumtionsnivåerna idag ett problem? Och i sådana fall, varför? Ja, jag har ju en skamlös försäljning i min undertitel till min bok Miljöpolitik för Moderater och alla andra som missat att myllrande storstäder, ny teknik, global handel och en saftig och en god köttbit är vägen till en grönare framtid. Det är lite grann av ett skamlöst försäljningstrick för att få även högermänniskor med på båten. Men lite grann att visa att även om man inte tycker att ser ett etiskt problem att med att äta kött så behöver vi av miljöskäl minska på köttkonsumtionen, och då framförallt är det ju nöt och lamm det handlar om. Man ska ju vara klar över att olika köttkonsumtion har olika klimatpåverkan. Sen finns ju annan naturpåverkan att ta in, men man borde väl snarare prata om en ost-, mjölk- och nötskatt än just en köttskatt om vi tittar på klimatfrågan. Och är det då en ost-, mjölk- och nötskatt som vi bör satsa på? Är det det styrmedlet som vill till, eller vad behöver man göra? Som jag är väldigt skeptisk generellt sett till restriktioner av konsumtion snarare än av produktion. Men det beror ju på att i vanliga fall så är utsläppen koncentrerade kring stora produktionskällor där det är väldigt bra att ta ut prissättningen av föroreningar. Just inom matproduktionen är ju situationen lite annorlunda. Där har vi många och utspridda producenter, medan däremot konsumtionsledet möjligen lättare skulle kunna ha en pålaga för att kompensera för den utsläppsskada man gör. Så det är ett möjligt undantag för just viss köttkonsumtion. Innan man är där dock så tycker jag att man framförallt bör avskaffa alla subventioner till jordbruket, därför att det mesta är potentiellt miljöskadligt, inte bara på grund av köttkonsumtionen och de resurser det kräver, utan även ett hot mot biologisk mångfald. Vi får monokulturer och så, och man använder också mer bekämpningsmedel ju mer subventioner man har. Vi borde istället handla med andra länder så att man utnyttjar ländernas komparativa fördelar, för det minskar bekämpningsanvändningen och också användning av knappa vattenresurser och annat. Så där finns de stora miljövinsterna. Hur långt tror du att den svenska borgerligheten är från att låta sig övertygas av den här typen av åtgärder? Jag ogillar ju verkligen skatter. Det är det sista jag vill införa, nya skatter och sådär. Därför tror jag att det här är en ganska svår såld idé. Men som del i ett paket, om det visar sig vara det effektivaste sättet att behandla köttkonsumtion som annan konsumtion av sånt som ger upphov till utsläpp, och som en del i en grön skatteväxling där man då sänker skatter på arbete och företagande, så tror jag att det skulle kunna bli mer aptitligt. Tyler Cowen har skrivit en bok som heter An Economist Gets Lunch, som lite grann är inne på just det här att köttet har, vår köttkonsumtion har miljöpåverkan, och att man även utifrån ett marknadsliberalt perspektiv på något sätt bör se att denna påverkan prissätts. Han menar ju då, eftersom han också är skeptisk till skatter, att till exempel bättre djurskydd skulle kunna vara ett sätt. För det är ju en form av beskattning som också innebär en hänsyn till djuren. Man ändå tycker att det är moraliskt att äta. Jag anser inte att djur har rättigheter, men att det finns etiska aspekter kring detta, och att jag har stor respekt för de som hävdar de även djurets etiska aspekterna. Får jag fråga, har de här funderingarna kring kött, klimat och djur påverkat din egen kost på något sätt? Ja, faktiskt på ett väldigt handfast sätt. Jag kom på för några år sedan att det sparar väldigt mycket pengar att göra luncher
själv istället för att handla dem ute. Och då gav jag mig 17 på, för det är ju sån här slentrianmat som även om man går ut eller inte så är det inte det mest kulinariskt häftiga. Och då passade jag på att laga dem helvegetariskt allihop. Så det var ett enkelt sätt för mig att ganska dramatiskt minska min köttkonsumtion utan, och dessutom må bättre och spara pengar. Så det var tre flugor i en smäll. Mm.